Är du beredd, Blixen? Ja, där är jag. Är Blixen beredd? Ja. Klara för jag. Gå! Erik, jag var dåligt. Jag var bra. Tycker du så roligt? Jag vet hur man kan filma. Det vet jag med. Hur man ute när man filmar sin stor bil, det vet jag. Men åh, det är fel enkelt. Nej, men hur gör man det? Man måste filma i lika stor bil som jag. Men hur gör man det? Ska jag göra det? Mm. Fick så jag får... Men jag måste få se. Man måste filma. Det gick inte in på film.